Jag ska beräkna den minsta vinkeln i en triangel med sidorna 400 meter, 500 meter och 600 meter. Och då ritar jag en vinkel lite godtyckligt så här. Jag vet ju inte exakt hur den ser ut. Den ser ut kanske någonting sånt här. Jag kan kalla den där för A, den för B och den för C. Och den där sidan är 400. Den där sidan är 500 och den där sidan är 600 kanske, sådär. Och då är det så att den längden som är minst, den är motstående den kortaste vinkeln. Så här är det den där vinkeln vi ska räkna ut. Och då är det så att den motstående sidan, alltså 400 i kvadrat, är lika med den i kvadrat, 600 i kvadrat, plus den i kvadrat, alltså 500 i kvadrat, minus 2 gånger 600 gånger 500 multiplicerat med cosinus för vinkeln B då. Och så får vi snygga till det här lite grann då, helt enkelt. Vi subtraherar 600 kvadrat och 500 kvadrat där, så får vi 400 kvadrat minus 600 i kvadrat minus 500 i kvadrat lika med minus 2 gånger 600, det blir 1200 gånger 500 gånger cos B. Nu dividerar vi med minus 1200 gånger 500 på båda sidor, så får vi cos B är lika med så där 400 i kvadrat minus 600 i kvadrat minus 500 i kvadrat minus 1200 gånger 500 nere i nämnaren. Och så får vi att B är lika med cos invers av hela den här kvoten. Sådär. Så vi får att B är ungefär lika med någonting. Cosinvers. Två parenteser behöver vi. 400 i kvadrat minus 600 i kvadrat minus 500 i kvadrat. Slut delat med börja minus 1200 gånger 500. Slut, slut, enter. Så den minsta vinkeln är då 41,4096 grader, som är då ungefär lika med, om vi antar då att de här längderna är exakta, så har vi tre stycken värdesiffror. Och då kan vi svara med tre stycken värdesiffror, alltså 41,4 grader. Så svar, minsta vinkeln är 41,4 grader.